Hej, då är det dags för dagens dragning. Det är tisdag och snart är det dopparedagen som man säger. Ja, ja, vi drar för nummer lite snabbt här. Oj, dräkten börjar bli... Jackan börjar bli lite. Då har vi Sandra Lands, nummer 350. Grattis Sandra. Så tar vi... Nej. Då är nästa nummer. Amanda Johansson, nummer 206. Hör av er till Nordica nu, så fort ni bara kan så får ni välja någon av de här fina julklapparna. Hej då!